För länge sedan i Frankrike föddes en liten flicka. Mamman kallar henne Esmeralda. Mamman är så stolt, en så vacker babyflicka. Ett par små skära skor har hon virkat åt babyn. Men en natt händer det som inte får hända. En mycket ond människa smyger sig på mamman när hon sover och byter den vackra lilla Esmeralda mot en underlig varelse. Han gnäller ynkligt och är förskräckligt ful. När mammans grannfruar kommer på besök på morgonen upptäcker de bytet och bestämmer att det bästa är om de placerar pojken utanför Notre Dame. Det var vanligt på den här tiden att man gjorde så med spädbarn som ingen kunde ta hand om. Det enda mamman har kvar nu är den ena lilla rosa babyskon. En präst går förbi. Han tar hand om och uppfostrar Quasimodo som han senare döper honom till. Quasimodo som betyder inte riktigt färdig. Thank you.
Massimo är ungefär 8 år för han lära sig av prästen att ringa i Notre Dames klockor. Han blir ringaren i Notre Dame. Istället för att gå ut bland människorna brukar Quasimodo titta på den från kyrkans tak. En vinterdag 1482, när Quasimodo är 19 år, skulle man fira närarnas fest. Där skulle folket välja ut en person med bäst förklädnad. Quasimodo har lockats ner på torget för att se den fina dansen med Esmeralda. Hon får syn på honom och tycker att han ska vinna tävlingen som bäst utklädd. Quasimodo blir vald av folket till närarnas påve. Men när de förstår att han inte bär någon mask blir de irriterade och säger: "Han är inte utklädd. Usch, han är lika elak som han är ful." Thank you.
Som Esmeralda och Quasimodo flyr till dansar Esmeraldas romska vänner. Men även de rika flickorna är i parken den här dagen. En av de rika flickorna råkar av misstag starta en eld när hon intresserat tittar på blommorna med sitt förstoringsglas. Quasimodo förstår att han snabbt måste varna stadsborna för elden. Han tar med sig Esmeralda så de gemensamt kan ringa i klockorna. Vakten tror att det är Esmeralda som har startat elden med häxeri. Men Quasimodo vet att det var förstoringsglaset med den rika flickans namn ingraverat som har startat branden. De går tillbaka till parken och hittar förstoringsglaset. Esmeralda är nu fri. Folket i staden jublar över Quasimodo som varit så modig och räddat den från branden. Thank you.
Thank you.